Jättemycket. Jag har jättemånga körkort. Jag har jättemånga körkort. Jag har fyra körkort, kör fyra gånger bättre. Min morsa bara, vad fan är det för spel när hon såg min gubbe? Aj! Stämmer som det bäst skrev de i chatten. Yeah! Spraya skiten ur den. Jag satt någonting i halsen medan jag dör en person. Det är så fet, jag kan inte gömma mig på normala ställen. Jag tog också. Jag tog en till också. Vi tar taket nu, grabbar! Vi har taket! Vi tog fan alla. Vi borde fan slakta dem på marken nu. Ja, exakt, när de väl är här. Vi tar, vem fan tror du? Ja, vi tar vem fan tror du. Hey, vem fan tror du är på väg upp till på taket? Han dör mig. Vem fan tror han att han är? Han säger, bitch, spunky! Men hur kan han fem, vem fan tror du är bäst i världen? Varför kan jag inte F den här dörren? Okay. Nej, alla bara springer för mig. Jag kan inte göra någonting. Jag tar på connection. Ja, du skjuter på dig och den dör. Ja, där dog jag. Där går du igen. Du går bara rakt in i väggen. Okej, okay, jag är redo. Kolla hur du spadar i taket. Oj! Ja. Nej, men vafan, jag råkar bara hålla händerna på knapparna för hårt så att jag råkar ta nitro och köra framåt så allt det. Så jag kan råka in i vägg och la mig på det. Men vafan. Det var liksom, jag märkte det så av det. Det är säkert svårt det är för man är så här full och driving. Ställ i kördan. Äntligen. Ja, tack. Jag tog henne! Tequila. Nice! Precis innan jag dog! Killed by tequila 112. Hon drack en tequila och sen ringde 112. Rang. Hon rang. Rang och tang. Hon rang och tang. Och så kom en annan där borta och bara lägger dig på gatan. Han blev bortrörd. Ja, fan, jag tog en screenshot. Andreas blev bortrörd. Ah, jag dog direkt. Gjorde du det? Ja, jag måste spela, fan. Hade han två granater? Fan, han har två granater. Giv mig dörren, bara en och en blir han såhär most valuable thing. Oh, jag gjorde allt. Du måste säga, jag får det bara inte bli fet. Marcus, vad fan var det? Marcus! Fem sekunder så vi kan komma till himlen. Nej. Fan. Men det är god baslåt. Ja, just det, skulle inte jag komma tillbaka. Nej, jag vet, jag tänkte det också. Men nej, man ska ju snacka med sin morfar i 100 år. Ja. Morfar? Det tar typ 100 år, fan. Han ska ju veta typ var startknappen på datorn ligger. Jag vet inte vad datorn är. Nu kommer vi åt alla möjliga håll så penetrera stället åt alla håll. Vad shit, där är de. Oh! De har bazooka. De har bazooka. Nej, han har samma låt som jag. En jävel. Dog inte ni? Nej. Ni sa ju att han tog mig och han tog mig med. Nej, alltså ashårt liksom. Han bara gick ut i benen direkt. Han, som han bara han tog er ashårt. Ja, det var liksom... Greppa oss aldrig. Alltså greppa i röven så här ars och klämde åt dem. Klämde åt! Bara, aj! Ja, man sa det. Aj! Ja, man sa det. Har du blivit smal? Nej. Du ser fan inte smal eller tjock ut. Nu ska jag ta auto ready på. Auto ready suger. Ja, det är det. Sämst. Det är asbra om man kan hantera det. Ja, det kan inte jag. Glömmer man bort det så kommer allt med någonting. Ja, fast glömmer bort det får vi inte någon mission överhuvudtaget. Jag är gull, I can do whatever I want. Fan, det är så krig här. Fan, vad dör jag? Oh my god, vad händer? Jag vet inte. Shit. Jag lägger granat. Vem är det som skjuter granatkastare? Kan inte man stoppa? Två där har ju granatkastare. Ah! Fan, han får ju ha monster granatkastare. Finns bara en. Ja, han dödade den på ett skott. Alltså en bomb. Ja, jag fick precis. Ja, okej. Då måste han picka mig typ mitt i munnen. Alltså... Ah, han tog mig. Jag sprang till himlen. Hon har 12 suicides. Stämmer det alltså? Vem var 12 suser? Ja, hon blev silver. De lyckades. Ja. Sin plan. Det verkar som att alla gör så. Alla höglevlare bara, åh fan, orkar inte vara guld. Vad blir sitt? Stum säger att jag har spelat APB 220 timmar. På en dag. Jag tror min ligger på typ 260. Eller? Ni är på 105. Jag kommer ihåg när jag var en hundring. Jag kommer ihåg när jag var 20 då. Åh, men vad fan! Oh! Kör du då? Oh god! Jag tog den. Wow! Vad nära. Var det den bilen de skulle ta, eller va? Nej, det var den bilen, eller det var bara en bil. Det var bara en bil. Oh shit! En bil håller på att sprängas! Oh my god! Magnus, men det var den enda chansen de har. Det är den enda chansen de har. Sen ser man han sniper hoppar, det hörde så fyrt. Han måste inte hoppa bara för en hoppsniper. Det låter som att bilarna punkar. Ska vi köra med Jakob också? Nej, vi kan köra. Jakob dissas. Okej. Okay. Jag har redan varit inne och redan dödat band. What the fuck är det fett så gänget? Yeah! What? What
what the fuck var det där? Aj! Jävla vad rädd jag blev! Länge. Där ser man hur fint det ser ut att ta screenshot. Ah, jag dog. Jaha, jag kom också där. Jag dör, inte där. Granat, åh, granat, åh, granat, inte granat. Åh, nu är det många där. Åh, jag kastar granat på mig själv. Fan. Jimmy säger bara hur död han är, men han var inte död av huvud taget. Okej. Jag tar ju. Jag tog han. Ah, hon tog mig med en pistol. En sniperpistol. Vad just... Du ser fel, det är en pistol med sniper på. Ja, jag ser. Jag är på väg att dö av sniperpistol också. Det är en pistol med sniper på. Jag har lärt mig nu. Nej, han är inte här. Ja, det var en person där jag dog. Han satt bara och gömde sig. Och det var du. Oh shit, det är en... Jaha. Han lade på nyss eller nu. Det är någon som förstör för han. Jag har två bilarna. Åh! Kul. Jag lade ta den bilen här. Fan vad kul, de hjälper oss. Ja. Nu kör vi någon hjälp. Yeah! Kastar man sig granat på honom? Jag har inga granater. Vill ni ha granater? Här har ni. Ta iload. Ja, yeah. Jag tog henne. Ah, hon tog mig. Ja, så jävla hoppsniper alltså. Det borde inte finnas hoppsniper. Man kan inte hoppa med andra vapen ens. Ja, ah, men fan lilla lag. Ah, nice! Vad är det då? Vad är det nu? Fan, vi får uppdrag. Kan man göra så bilen och de bara skjuter från bilen, bara trycka in dem? Ja, det var så bra. Utnyttja såhär intryckstekniken. Ah, hon tog mig. Jävla BH-tjej. Alla tjejer har fan BH. Jävla BH-tjej. Det är innan granaten kastades på hans kropp. Ja, faktor är Danne. För att jag fick skott på mig. Ja, men det var ju bara mina. Men idiot. Kan du inte känna skillnad på såhär mina skott och fiendens skott? Jo, nej. Det är inte bra läge att såhär skämt skjuta folk. Kan du komma upp? Är det väl läge att skämt skjuta någon gång? Okej, vi åker in här. Skämt skjuta allihop. Vad är det? Skämt skjuta. Ja, vilket jävla skämt. Ja. Hur kunde hon inte dö av det? Eller så har jag lagat BH. BH-tjejer. Hur man definierar en BH-tjej? De har BH. Okej, är en tjej. Asså. Oh! Exakt! Samtidigt öppnar vi dörrarna. Vad fan, grym granat. Vem var den som kastade den? Oj, oj. Är det dog hon? Ja, det är perfekt. Det är en inne där nu. Versailles. Skjuter den.